Tjena allesammans, det är Acke här med en ny video. Och idag så är det en lite speciell video. Jag kör nämligen på betan. Det är ungefär nu som jag började spela Minecraft. Och jag behöver sänka ljudet. Så jag gör det. Det är bättre. Aj. Får första lagspikes här. Man får tydligen bara fjärrar. Och ingen kyckling. Kom här. Så, tack. Just det. Vad jobbigt. Man måste trycka. Så. Ingen mat. Jävla snåljobb. Jag såg... just det, man kan inte sprinta här. Jag såg en gris innan här för mig. Så den ska jag gå och ta snart. Ja, där. Jag ska bara ta den här. Jävla. Truffaren. Vänta lite, exakt. Jag såg två stycken läder falla ner. Kom igen. Yeah. Way. Men nu behöver jag inte äta det. För man lagar, eller den healar. Och var tog din vägen? Jag vill ha din grejsmojs. Allting känns så konstigt. Alltså får man sån där nostalgi från när man kör. Alltså vad fan. När man kör det här innan. Men alltså herregud. Detta är ju fucking hacks. Ah, redan. Du skojar mig. Så ja. Kom igen. Där är den. Så ja. Jag hade tänkt att det skulle bli en serie. Släpper de inget? Jo, men jag hade tänkt att det skulle bli en serie då. Ja. Jag kommer faktiskt. Jag blir tillbaka igen. Det var bara en liten grej jag var tvungen att fixa. Jag tänker snart ta trä. Ej. Så, du var duktig. Du måste skoja. Du var dålig som in i. Sådär. Behöver snart skaffa bättre tools. Jag behöver först fixa mat. Så, du var jätteduktig nu. Nej, inte musik. Jag känner inte för musik just nu. Det är inget. Men sluta. Mm-hmm.
Nej. Jag var tvungen att göra det någon gång. Eller? Sådär. Så jädra lagg. Även om ni, alltså, jag får lite mys-lagg liksom. Där. Så. Aj, men flytta dig din jävla anka. Så, oh, iron. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam. Bam, bam. Eller vänta lite. Yay. Woohoo. Vad fan, stängde jag inte av? Nej. Så. Så. Ah, dang it. Så. Så där. Och så så. Jag ska först ta lite. Jag tänker nu bo en snow biome. Vänta, vad har jag det på för något? Nej, finns det inte mood eller något sånt? Nej, nej. Oh, finns det chat? Nej, han lurade mig den där notch. För det var något som hade det under beta fortfarande. Testa, gör så att det inte laggar så mycket. Så, nu är vi tillbaks igen. Och då ska jag se att det inte laggar jättemycket. Jo, det laggar. Men det är väl för att jag recordar då. Hus på isen hade varit coolt. Jag tänker köra ett sånt här jätte vanligt eller jättegammalt hus. Oj, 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 oj. Detta var inte bra. Eller vänta. Nej, det var inte bra. Det var inte bra. Oh, nej, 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 nej. Lag. Lagga så att man får pissa på sig. Fan. Oh, jävlar, det gick fort. Tackar. Hur mycket fick jag? 2. Det var schysst. Sådär. Fick jag bara en av det? Fy fan, vad dålig stil. Så. Ej, men sluta, sluta allvarligt, det är inte roligt, det är inte roligt. Så. Dang it. Jag vill inte dö, jag vill inte dö. Kom igen. Men sluta!
snart så fucking avsluta den här serien. Jag har normal på, för det brukar jag alltid ha. Där. Så. Jag lever fortfarande, men det kommer jag inte göra eftersom jag behöver trä. Går inte att se utan Quake Pro. Måste ha Quake Pro. Man måste ha Quake Pro. What? Går inte att jag har sängar? Det kommer jag inte ihåg. Nej, det går inte heller. Vänta, jag vill bara se om... funny. Men... jo... vi... ses när vi hörs och träffas när vi ses. Eller nej. Men kolla gärna in min favoritkanal. Det skulle gärna... eller det skulle vara snällt. Så ses vi i någon annan video, va?